Välkomna till mitt nyöppnade gym. Och då bara välkomna till video. Fett kul att ha er på små dunder. Jag står här, jag är redo att bara flyga härifrån. Vet du varför? För idag, i ungefär typ 2-3 år har jag typ velat köpa så här ett hemmagym. Ha en bänkpress hemma, kunna köta lite bicep curls, lite vad som helst. Som ni ser stugan där bak där, den står typ ganska tom. Ja liksom, det är ingenting där egentligen. Så jag tänkte så här, vad fan, jag vill typ bygga ett eget gym och ha ett gym där inne liksom. Typ köpa en bänkpress och så vidare. Jag kikar in på Blocket lite fett länge och så här, kollar lite överallt så här, gym som har gått konkurs. Om man kan köpa lite grejer. Och jag har aldrig riktigt hittat någonting. Men idag, nej det var inte idag, det var typ för en vecka sedan. Jag hittade en bänkpress på Blocket. Det är en snubbe som säljer en bänkpress, sköna vikter och en sån här kinstång och dippstång. Jag tänker så här, det är en bra början till att kunna bygga ett gym kanske. Jag har några hantlar in också där. Lite hopprep eller sån här grejer. Så jag tänker så här, jag skulle vilja bygga ett eget gym. Kanske inte att jag bygger allting idag, för gymgrejer och så vidare är fett dyrt. Och det tar lång tid att liksom bygga upp ett gym. Men jag tänker så här, det här är nog en bra början. Så jag snackar lite med den snubben och vi ska då hämta lite gymgrejer nu. Och försöka påbörja ett hemmagym kanske. Vem vet, så vet du vad? Hoppa in i bilen och ratta hela vägen dit. Nu är vi här, lite sena men bättre sent än aldrig, eller hur? Det är 20 kg va? Ja, det är nice. Det här gillar vi. Det här? Efter 35 000 år och 7 månader. Vi kan kolla hur det ser ut. Ja. Ja. Tjena, tjena. Jag har varit lite hemmabyggare i din bil då. Mm. Fun fact, jag tänkte ta min bil ensam först och ta med alla grejer. Det hade ju gått jävligt bra. Så vi har lite hemmabygge här för att få in den här stora stången här. Här ligger en 20-kaka. Här har vi lite grejer. Okej, här ser det ut så här då. Vi måste ha vikter och skita under här. Vi har en bänkpress. Ja, vi har massa grejer. Var hamburgare i bilen? Kanske kommer dumma personer, jag vet inte. Jag är redo. Vad händer Daniel? Tappar min lur. Hur länge har du haft den? Inte länge alls. Kolla här. Den släck den. Fun fact. Tappade den här i förrgår. Jag har ju två mobiler. Varför? Inte för att jag bäcknar, för att jag tappade den här i en pool när vi var i Skåne. Så täckningen... Tappade den? Du kastade den med flit för du ville vara rolig. Tjena, tjena. Den här den har ingen täckning så jag använder internetdelar. Och den här tappade jag i förrgår. Den sprack också. Ja. Vi ses hemma hos mig. Nej, det gör vi. Jag ska dö. Så här ser det ut då. Det är bilen. Jag kom på att jag visar precis faktiskt. Så nu rullar vi hem och ska bygga lite. Lite Minecraft in real life. Vi kan det va? Det blir skitbra. Det blir skitbra tror jag. Skål på er. För några videor sen så hade jag en liten snutt i ett videoklipp där jag pratade om BRIS och svarade på lite frågor. Och jag tänker att det är dags igen, vi ska svara på några frågor idag igen. Så den här snutten just nu i samarbete med BRIS, Barnens Rätt i Samhället. Tack så mycket BRIS för att jag fick möjligheten att göra det här. För jag tycker det här är en bra grej och det är verkligen det ni gör och det ni jobbar för. Det är också sjukt bra, så jag tycker det här är riktigt nice. Så jag har fått den här boxen av BRIS helt enkelt med massa frågor i. Och det här kan vara lite frågor som men barn och ungdomar tycker att det är lite kanske känns lite svårt och jobbigt att prata om. Kanske sin familj eller vänner och så vidare. Man ska liksom inte vara rädd och liksom våga prata om det här. Och där finns BRIS där man kan mejla, chatta med dem på hemsidan. Eller man kan ringa dem om man vill. Prata om såna här typer av frågor. Eller vad det nu kan vara, för inga frågor är liksom konstiga. Jag tänkte öppna upp mig lite idag och svara på lite frågor som jag inte brukar göra. Så vi kör igång helt enkelt. Och nu ska vi vara så ärliga som möjligt, så det är viktigt. Vad är du mest rädd för? Jag kan tänka mig att många, eller typ de flesta som kollar på den videon har sett på liksom när man går ut på stan. Eller typ man går någonstans att man har sett kanske någon uteliggare, någon hemlös och så vidare. Så kanske sover liksom under en tunnel, kanske på en parkbänk och så vidare. Jag har gjort det i alla fall flera gånger. Och jag tycker fett synd om hemlösa, så här uteliggare, vad man nu ska säga. Jag känner typ någon typ av ångest liksom nästan när jag ser det. Att jag liksom bara, jag vill verkligen inte hamna i den situationen. Jag själv är liksom rädd för att jag, ja, på något sätt, om man skulle kanske hamna i den situationen, att inte ha liksom tak över huvudet, att du liksom, ja men du har inget hem liksom, du är hemlös. Det kanske inte var det svaret ni tänkte er eller så förväntade er att jag skulle svara på det här. Men det är, alltså jag tror på riktigt nu att det är min största rädsla. Jag inte har något hem, du bor liksom, fatta när det är iskallt, det är vinter och du bor på en parkbänk. Eller jag vet inte, kanske i tunnelbanan eller vad som helst, under en bro. Jag vet inte, det finns massa olika grejer. Det är jag extremt rädd för, jag vill verkligen inte hamna i den situationen. Vad gör du om du märker att en kompis inte mår bra? Jag brukar försöka prata med kompisen som jag kanske märker eller kanske säger till mig att den inte mår så bra. Jag tycker inte det är jobbigt eller svårt alls att prata om typ känslor eller om någon mår dåligt och så vidare. Med mig kan man typ egentligen prata om det mesta liksom. Jag kommer inte på så mycket man inte skulle kunna prata med mig om. Jag vet faktiskt inte. Nej, men jag har faktiskt varit med om det några gånger och det har aldrig varit någon gång det liksom har varit jobbigt. Jag pratar med personen då, min kompis då, och gör så gott jag kan egentligen. Men sen brukar jag typ oftast hänvisas till att du borde prata med sån där person också, den och den, eller din, kanske din mamma eller pappa också, som inte bara pratar med mig. För det är viktigt att prata kanske med flera andra liksom anhöriga nära liksom, så att man inte bara pratar med sina kompisar om saker man inte mår så bra helt enkelt.
Vad tycker du om sociala medier? Bra och dåligt? Sociala medier, jag tror jag tycker mer bra än dåligt om det. Visst, det finns extremt mycket dåliga grejer med det också, men det kan vara... Man har ju hört mycket om det här, att folk vinklar grejer och så vidare, att de ska få att se ut som det perfekta livet på Instagram och så vidare, och sen är det verkligen inte så alls. Det är lite tråkigt, man vill ändå liksom visa kanske säga, båda sidorna, men sen förstår jag självklart, varför ska man visa det dåliga och tråkiga man gör när man bara kan visa det bra? Jag tycker det är sjukt bra att folk kan liksom följa ens liv, man kan snabbt lägga upp om det händer grejer, roliga grejer, tråkiga grejer, intressanta grejer, vad det kan vara. Jag tycker det är sjukt bra och roligt, och liksom, jag tycker egentligen bara att sociala medier blir bättre med tiden, så jag tycker det är sjukt bra. Jag vet inte, vart hade vi varit utan Instagram och YouTube och allt det där nu idag? Jag vet inte, det hade nog varit tidningar liksom då. Nej, men de bra grejerna, det är väl att man kan följa folks liksom liv och så vidare väldigt liksom så här snabbt och liksom uppdaterat vad som händer. Och det dåliga är väl att folk kanske vinklar allting och folk tror att shit, vad hans liv och allt det där är perfekt när det egentligen inte är så. Så att lite så här folk blir lurade helt enkelt. Sista frågan är så här: jämför du dig mycket med andra? För några år sedan så gjorde jag det faktiskt, när jag började träna. Jag jämförde mig väldigt mycket med andra, typ av, men den här grabben, han är större än mig, han har större biceps, han är starkare än mig, vi är lika gamla. Jag tyckte det så här var fett jobbigt, så jag jämförde mig sjukt mycket med andra på Instagram, på gymmet, polare, YouTube, alltså vad som helst. Samma var typ i skolan när det gäller prov och så vidare. Typ, jag vet inte, det kom någon polare som sa jag har inte pluggat någonting till provet, och jag själv hade pluggat extremt mycket till provet. Vi kom dit, jag fick kanske ett E eller D på provet, han fick ett A, B och hade inte pluggat någonting. Och jag bara shit, jag är så jävla dålig, jag är fett dålig, vad händer liksom? Jag jämförde mig mycket med andra förut, för flera år sedan när jag var yngre. Men alltså nu för tiden så gör jag det faktiskt inte alls, knappt. Alltså väldigt, väldigt, väldigt sällan. Jag vet inte vad det skulle kunna vara, det är väl typ kanske någon gymgrej i så fall typ. Shit, han är lika gammal som mig och han är sådär stor, han är sådär stark, han tar sådär mycket i bänkpress. Men det är väl typ sådana små grejer egentligen, det är ingen såhär saker folk bryr sig om jättemycket egentligen. Inte jag egentligen, innerst inne tror jag. All right, allihopa, det var alla frågor, men nu är det så här: om du själv har en fråga som du själv känner att jag vågar inte prata med mina föräldrar eller en kompis eller om någon nära dig, du vågar inte prata med dem om grejen, då finns det då BRIS, alltså barnens rätt i samhället, där du kan ringa, du kan chatta, mejla dem och ställa dina frågor som du har. Inga frågor är konstiga, liksom alla frågor är okej att ställa och undra över. De har öppet året runt med deras telefontider och deras chatt och mejl, vilket jag tycker är sjukt bra. Jag kommer lämna en länk till deras hemsida i beskrivningen. Kolla in det, och ett telefonnummer också kommer länka i beskrivningen. Kolla in det om ni skulle tycka att det var intressant, för jag tycker det är sjukt viktigt. Man måste våga få sina frågor besvarade och det man undrar över helt enkelt. Så med det sagt så säger jag bara vi fortsätter med videon. Så tjena tjena. Ja ja ja. All right, vi har med gott folk och det blev extremt kallt nu. Nu är vi inne i september månad, så det blev en hoodie på sig. Ja, jag tror vi lyckades lösa det här rätt bra med vikterna. Men jag kan säga så här, vägen tillbaka, de flög lite så här fram och tillbaka väldigt mycket. Men vi är hemma nu och nu ska vi egentligen få in alla saker i stugan. Vi kan ju ta en titt hur det ser ut där, för jag tror att det är rätt stökigt där nu, så vi går och kika. Den förra videon, det var ju då en när vi övernattade i Sätes mentalsjukhus. Sjukaste videon jag varit med om. Alex här bak. Det är mumie. Han kom ju då fram och skrämde oss och var en mumie. Så videon har i alla fall 100k views nu på, vad kan det vara? Klockan är 6 nu så. Ja, så det är på 8 timmar. Ja. 8 timmar har vi en 100k views. Det är jävligt bra för min kanal alltså. Om ni inte har sett den videon, jag kommer länka i beskrivningen. Gå in och kolla på den, för det är sjukaste videon i mitt liv alltså. Ja, det är fan det värsta. Ja. Värsta natten jag har varit med om. Det roligaste videon hittills, 100%. Vi vet vad, vi kör en timelapse när vi lyfter in lite grejer då. Så kör vi. Gymmet är klart, eller gymmet, bänkpressen är inte klart, så här blir det. Så vi får ut en matta här då, sen har vi vikter då, att man liksom bara ligger lite hur som helst här. Så här kommer jag fan inte testat den här bänken än. Oja, men det här är bra, kan jag köra ett test eller? Jag har inte visat fast de här än med, alltså den här ställningen sitter inte fast 100%. Jag måste hämta en jävla, vad är det, skiftsnyckel typ. Oja, den sitter lite högt. Jävla högt den är. Okej, så här kommer jag bänka lite då. Så får man se om man bygger en lite större chest nu, för den är fan mini. Jag vet dock inte hur vi ska göra med den här då. Den här måste man hänga upp på väggen. Jag vet inte riktigt vart någonstans skulle man kunna hänga upp den här. Här inne i min fråga. Alltså det skulle vara typ där om man tar bort massa grejer. För det är så jäkla stökigt här. Vi använder det här som ett bara slänga in grejer fråd liksom. Du, kan jag ta den där tavlan eller? Tavlan? Ja, fint. Ta den. Tack. Tjena tjena. Inte skaffat mig ett skydd här faktiskt. Här har vi då en andra veven. Fan, den glänser nästan. Men det blir kol, det blir gasol. Abrakadabra, kör vi, let's go, tack så jättemycket. Vi drar på, kom hit, ska vi se här. Vi kör 4 brännor då. Vet du vad, det räcker nog med 3 brännor tror jag. Och sen kör vi 3, 2, 1.
Fireball. Så jag skrapar av lite här och sen kramar jag lite kött. Så syns det egentligen när början är på grillen. Känns som jag har gjort det 1000 gånger på YouTube. Men vet du vad? Jag tröttnar aldrig och det är så jävla kul det. Och det smakar så jävla. Jag bara käkat 2 rostmackor idag och en banan tror jag till frulle. Så det här kommer placera sig rätt i kaggen idag, kan jag tala om för er. Stäng igen locket och låt grillen göra sitt. Så hörs vi och syns när värmen är på men cirkus 220-230 grades liksom. Tjena, tjena, tjena. Nu står vi här. Grillen är på en stabil, men det är en 225 grades. Gillar vi faktiskt. Jag kramar lite kött här. Vi saltar lite snabbt här, lite enkelt. Det är inte så noggrant egentligen. Det är bara en liten touch som jag brukar säga liksom. Vi har en riktigt stor jäkel där, eller riktigt stor. Den är lite större än de andra. Får se vem som käkar den godbiten helt enkelt. Alltså jag är så hungrig, du förstår inte. Så vi öppnar upp här och så gör vi vår grej helt enkelt. Värme alltså. Fan, det börjar bli kyligt nu här i september. Oh ja. Han är där, Så där någonting va, då är allting klart. Och sen får man inte glömma då, jag vänder dem upp och ner. Så nu ska vi då salta och vi ska peppra på andra sidan helt enkelt. Så ja, det blir väl en burgare för alla här känner jag. Jag kommer nog krama lite mer för jag tror, alltså vad jag hörde av boysen så är de väldigt hungriga. Jag tänker ju alla ska bli mätta och belåtna, så är det när man är hos mig helt enkelt. Vi stänger grillen och det som bjuds på idag det är lite ICA-ost. Och lite tryffelmajonnäs faktiskt. Trevligt, väldigt olika typer av bröd. Vi har surdegsbröd, 2 stycken. Sen har vi vanliga, vad heter de här? Brioche. Bröd helt enkelt. Så det är väl det vi har att leka med idag. Väldigt simpla grejer och extremt gott. Vi syns när de börjar närma sig slutet. Tjena, kolla på den osten. Bara zooma in på den, zooma in. Oh, alltså det är så vackert. Alltså det är bara bubblor att ha sig alltså. Tjena, vet du vad jag gör nu? Jag smäller upp, en första början här till någon. Så man leker lite själv egentligen hur mycket man vill sås och grejer man vill ha. Men Alex, lugn! Vilken jävla klick! Ja, skitsamma. Ja, bara för det så får du en sån här. Jag vill välja själv. Ja, men okej, men du får en till här då. Det börjar bli drippigare. Drippigare. Sådär ja. Tack. Varsågod. Linus, nästa till dig va? Tusen tack. No probs. Tjena, sista burgern glider på. Bam! Kolla på den här. Vi har en green garlic, ja men det är, vadå, det är alltså två, det är ett kött. Eller såhär, på varje. Så nu är vi finito med det här, nu ska jag bara smälla in de här. Satan vad gatt det här kommer bli alltså. Vänta, jag ska bara ta en tugga på tryffen här, kolla vad den går för. Oh ja. Nu är vi hemma. Skål på er, som lite bänkpress. Hur smakar det då? Skitäckligt. Ja, det suger. Varför är det alltid 35 bilar hemma? Vi har 1, 2, 3, 4, 5. Det är många bilar här, ja. Ska de åka? Ja. Är de jobbiga? Ja, nej, ja. Hej. Vilken jävla melodi. Det där, det är smuts. Kevin, idag ska vi vara med smutset, eller hur? Helt fucking rätt. Ja, Kevin, du vet om att tvätta bilar, du är bra på det här. Ja. Och idag ska vi använda riktigt bra grejer, känner jag. Då kör vi kör följarna för oss. Fälgarna på just det. Och den där coola sprayen eller? Det här är riktigt bra grejer. Alltså, jag brukar tätta min bil här lite då och då. Det finns en vit spray jag kommer att spraya på sen bara. Den är 10 av 10. Jävlar vad det luktar. Det luktar konung nu. Det är mot flugorna. Flugorna? Yes. Ja, kolla här. Den kommer ta bort det här då antar jag. Yes. Det är massa kryp på min regntråd. På rutan är det, alltså jag vet inte vad det är, fast det var värre nu när det var så här varmt och grejer i sommar. Men nu har det blivit lite bättre, men alltså annars under sommaren, det är knas alltså. Jag håller, är du säker? Men nu kör jag. Akta då. Akta mannen, git. Jävlar. Lila. Nu låter vi det här rinna av lite. För vad gör det här vita skummet, Kevin, till de som inte förstår? Och jag förstår inte riktigt heller. Det tar bort, vad fan ska man säga? Ja, men typ all skit. Och shampoo är inte till för att ta bort skiten egentligen, utan det är bara för att ta bort de sista lilla resterna och sen glänsa upp bilen.
Tjena tjena, nytvättad bil. Fan vad nice. Bilen är nytvättad, nu jävlar, nu kan jag köra runt på gatorna i kanske en vecka till innan det kommer kryp och äter upp min bil igen. Men det här behövs, så Kevin, tack som fan. Det är lugnt. Jag blev inte dissad. Damer och herrar, nu är det faktiskt några dagar senare och jag tror typ en vecka senare till och med. Jag har gjort om stugan lite gamba, inte mycket alls. Ändrat om lite med gymmet och så vidare. Och jag tänker så här, välkomna till mitt nyöppnade gym. Vad heter gymmet då? Gymmet heter V2 gym. Det är öppet 24/7 och det är inga regler inne egentligen, så du kan göra vad fan du vill här. Du kan, ja, göra vad du vill helt enkelt. Så om du vill ha ett medlemskap på mitt gym, då bara hör av dig i kommentarsfältet eller Instagram direct message, så finns jag där och läser ett gymkort till dig. Tjena tjena, nu går vi in så. Nu är det ju då inte öppet, men jag har inte liksom lanserat gymmet än, det öppnas faktiskt nu, så nu inviger vi gymmet. Hej min. Så nu vinner gymmet då helt enkelt. Och jag har ju inte så mycket i det gymmet egentligen. Det första vi ser här då, det är två hantlar. Vikten vet jag faktiskt inte riktigt vad det är. Jag tror det är 16 kilo hantlar styck, så det är nice, kan du pumpa lite där om du vill. Lite bickor, du kan köra lite trickor. Lite axelpress, lite... Jag sa att det här var flies i min video med Daniel. Jag kallar det här för flies. När man kör så, jag vet inte varför, jag har alltid sagt så alla år, men det heter... Lateral raises. Nej, men utan man kör hantlar så här. Ja, men det är ju axlar, eller vad? Ja, jag kallar det för flies om man liksom. Skitsamma, det kan du köra om du vill. Och sen har vi egentligen det här rackan där du kan göra det mesta med. Vi har en bänkpress, en jäkligt bra bänkpress. Vi har lite old school. Vi stoppar här. Lite old school vikter helt enkelt. Vi har en bänkpress. Du kan faktiskt fälla upp bänken. Du kan köra sned bänkpress om du vill göra det. Du kan ta bort bänken helt, höja de här två band. Du kan köra squats om du vill. Du kan köra front squats, du kan köra militärpress. Militärpress, du kan köra, ta bort stången, bara köra här inne och köra marklyft om du vill. Det finns tusen grejer du kan göra, du kan köra bicep curls, du kan köra, alltså man kan köra, alltså egentligen fan mycket grejer man kan köra. Väldigt mycket grejer. Och här bak har vi egentligen vikterna som ni ser, och det är ju stärkat upp till 180 kilo, 200 kilo inklusive stången om man vill säga så. Jag ska faktiskt skaffa ett viktställ och ställa vikterna på och så vidare, för det här är egentligen en kinstång och en dipstång som jag ska hänga upp på väggen typ där någonting tror jag. Nej men skämt åsido dom där, det här är kanske, jag har alltid velat haft en bänkpress och lite vikter som man kan köra lite hemma. Som sagt, mina öppettider på gymmet suger, tycker jag i alla fall. Så, jag tycker det är jäkligt skönt att typ kunna dra ner hit och köra lite ibland. Och jag kom på bänkpressen, man kan ju köra, jag brukar faktiskt, jag har gått ner här nu typ 2-3 gånger senaste veckan och kört lite mage här. Man kan köra jäkligt mycket på den här bänken. Ja men du vet, man kan köra den här då, bam bam bam. Man kan köra typ som den här, jag brukar köra på gymmet, jag har visat det i flera videos. Den här då, bam, bam, bam. Man kan ta en vikt, du vet så här, hålla i vikten och du vet köra den här då. Alltså det finns massa magövningar man kan köra det här. Nu är dock grejen så här. Jag vet inte hur många som följer mig på Instagram där jag uppdaterat lite på story att min bicep har faktiskt gått sönder, om man ska säga så. Okej, jag var på ett event med mitt företag och vi körde en Ninja Warrior bana. Det var skitkul, ingenting med det, alltså så här, det var verkligen skitkul. Men sen skulle jag klättra i en monkey bar tror jag det heter. Det är så här massa stångar och så kan man klättra så här en längd så här. Och när jag hade klättrat typ andra eller tredje stången, då bara fastnar jag på något jäkla sätt. Jag fastnar och bara hänger med höger arm och bara drar ner med hela kroppen. Så jag känner, jag kan ta mig till kärn. Alltså det syns ingenting, det är min höger bicep också, så det är den jag brukar langa bicka med, så det är jävligt synd. Så jag känner hur det bara dras ner så här med mitt bicepfäste. Jag känner hur det bara rycker till och drar ner, för jag hänger med hela kroppen. Så här, mitt fram bara, och det är extremt ont. Men jag tänkte inte så mycket mer på det, så jag fortsätter köra den här banan i kanske 30 minuter till. Jag vet inte, sen gick det över lite under kvällen så här. Jag kände inte jättemycket, bara lite grann så här. Och sen dagen efter körde jag ett bröstpass, och då jag började känna rejält att så fort jag aktiverade bicepen lite så känner jag hur det började dunka och grejer. Och det var skitdåligt av mig att köra ett pass dagen efter överkropp, för det är liksom alltid lite bicep med i bilden. Sen dess har det faktiskt bara blivit värre, alltså extremt mycket värre. Eller ja, inte nu senaste dagarna, för nu har jag tagit ganska lugnt med bicepen. Grejen är att min farsa har varit med om samma sak, fast på sin vän. Arm. Det finns ju två bicepfäste, ett här och ett här då. Hans bicepfäste här uppe har gått av. Det kallas för bicep tear. Det som händer då att bicepfästet går av helt enkelt. Det är riktigt onajs. Jag vill verkligen inte att det ska hända mig när jag är 19 år gammal liksom. Och det gör extremt, extremt, extremt ont. Jag kan visa en video här hur det ser ut. Så det här ser ut när ens bicepfäste går av. Och det som händer just nu med min bicep är att den är, jag sökte runt lite på det här, jag frågade min farsa om när det hände han och så vidare. Just nu mitt bicepfäste är väldigt känsligt och har, alltså om jag skulle anstränga lite för mycket just nu så finns det risk för att den kan gå av mycket enklare än när den inte är liksom skadad. Så därför har jag vilat och kört överkropp nu senaste veckan, nu blir det exakt idag. Och jag har bara kört ben, var det två gånger den senaste veckan. Och jag kommer förmodligen fortsätta vila.
och inte köra så mycket överkropp nu, kanske en, två veckor framöver. För jag vägrar att få en bicep tear, det är riktigt illa. Så det är det som händer, jag vet inte riktigt, ni kan följa mig på Instagram, vet du, Sampe vet vad det är, där lägger jag upp lite updates och så vidare om vad som händer med min bicep, för folk tycker det är intressant att följa det. Stort tack till alla som har gett mig tips och tricks och så vidare om hur jag ska göra för att typ kanske läkare det fortare och så vidare. För det var en grabb som skrev till mig, jag tror han heter, vad fan heter han, jag måste hitta det här. Han var riktig OG. Shout out till the one and only Adde 1 kilo heter han, eller Adde 1 KG heter han på Instagram. Han skrev till mig, han svarade på min story och sa: fan, jag har varit med om exakt samma sak, jag vilade i typ 3 veckor från det där eller vad det var. Men det finns några övningar du kan köra för att det ska rehabba eller läka lite fortare. Och då var det någon övning man skulle liksom dra ut så här liksom och hålla på. Så det skrev han igår kväll. Så jag har gjort lite såna här grejer. Jag har kollat lite på YouTube och så vidare. Alltså 9 av 10 fall så står det liksom att du bara ska vila. Och det är det jag kommer göra. Men jag säger bara det, alla tips och så vidare, om ni har varit med om något liknande, om ni vet mycket om det här, om det är någon gym astronaut tänkte jag säga, men vad fan heter det, instruktör, gymproffs liksom. Ja, någon gymproffs, någon gyminstruktör eller någon så här rehab gymgrej som kollar på det och vet vad man kan göra eller vad man borde göra om man har som jag har just nu. Det syns ingenting, men jag känner ju nu i min bicep att det gör ont här i fästet, och ibland så fort jag bara lyfter minsta lilla tungt så börjar det dunka nästan här. Om det är någon som vet vad jag borde göra kanske, så skriv jättegärna tips och tricks. Jag finns på Instagram DM, jag försöker verkligen läsa det mesta. När jag lägger upp en stor och ställer frågor, då kan det bli så här bombat med DM. Jag försöker verkligen svara de flesta, men skriv en kommentar på videon. Så de här grejerna typ jag gör lite nu, eller så vilar jag bara och så kör jag ben typ och lite mage. Så det är jäkligt synd egentligen att det hände. Jag har varit med om det en gång innan, 2 gånger jag kom på nu. Det har varit på Dreamhack när jag kört typ så här 30 armbrytningar på en dag. För det, jag säger bara det, det är inte bra att köra så mycket armbrytningar under en dag, det är inte det. Och då har jag behövt vila från armar i typ 2 veckor och så vidare. Jag vill egentligen bara säga det till alla, ta det lugnt med så här tunga vikter och så vidare och värm upp ordentligt. För det, grejen var att jag var inte riktigt uppvärmd när jag klättrade på den här grejen. Jag var väldigt stel och kall i muskeln. Så det var ju det som hände egentligen, att värma upp, alltså värma upp, det måste ni verkligen göra. Det är otroligt, det är mycket viktigare än vad man tror egentligen. Så det är en liten update om det, nu har det väldigt mycket snack om det. Men det är väldigt många som har frågat, så jag känner det lika gärna bra att säga i en video här. För om jag ska lägga upp det här på story så kommer det ta, det kommer vara så mycket story, så kommer det bli så små jävla pluppar. Så folk kommer inte vilja kolla på det liksom. Här är gymmet i alla fall, damer och herrar. Fan vad kul, här kommer vi pumpa när jag är rehabbad och klar om man säger så. Men för tillfället så blir det lite legs kanske här och lite mage bara tror jag. Där blev det en liten latchvlogg, lite random grejer egentligen helt enkelt. Tjena, hej, läget nice, sommarlanga bickan, en trasig bicka, inte nice alls.